Det var mitt csgo space. Så kommer ni kort. Vi kommer gå ut kort. Vi borde typ bara egentligen köra. Jag flashar. Så tryck. 1, 2, 3. Kort. Gå kort. Stars. Checka bänk. Jag fick en smoke på. Tappé. Smakar det? Damn. Palas. Vad palas? Säg. Hon är jättelåg. Jag skapar. Jag är precis bakom lådan här. Ebba? En till mot lådan. En i mitten. Maggie. Yeah. Med. Pass på den höger. Kommer till den nere. Banktaggar för en 2. Oj då. Understands. Jag har smokat igen alltså. Nej, tror jag inte. Är det korta? Sista kommer catcha. Nice. Okej, flashar nu. Ja, det är mål då. Jag kommer bakom. Ja. Såg du vad han du fick, han som var där också? Ja, nej. Jävla Lauri. Dunderflashen alltså. Ja, den var fan bra alltså.